Den svenska rollen i den geopolitiska utvecklingen börjar bli besvärande med avseende på ljuset från verkligheten. Det händer mycket saker och det är dramatiska saker. Och nu är det måndag. Det är måndagen den 12 april. Och då minsann, då är det dags för måndagsmys. Ja, Conny är på semester och latar sig förstås. Kan man ju kanske tycka. Nej, men det gör han inte. Men han är inte här nu. Han kommer tillbaka. Och ni får stå ut med mig nu och mitt malande ett par gånger. Det är naturligtvis oerhört tacksamt att ni utvecklas som ni gör. Vore det inte för det så vore det här landet räddningslöst förlorat. Så illa är det ställt. Och det är ni nu allt mer medvetna om också. Och ja, ingen blir väl förvånad som sagt när Greta Thunberg nobbar klimatmötet i Glasgow. Och ja, de här bortförklaringarna som kommer nu, alltså bortförklaringen eller ursäktskatalogen, den är som den är, helt enkelt. Och hur som helst, stort tack för allt ert stöd, allt ni gör, allt ert engagemang, ert stöd, att ni följer kanalen, går över och bidrar på Swish och Patreon, att ni följer karlnorberg.se och fördjupar er. Ämnena går ju liksom igen och de är skrivna eller omskrivna hur många gånger som helst, det som kommer upp här nu. Och som sagt, det är tacksamt att ni ser till att fler ser de här föreläsningarna som vi har liggande på YouTube-sidan. Och idag hoppas jag att ljudet är lite bättre. Och det har varit engagerade tekniker i den saken nu, så jag hoppas att det ska bli bra. Och ja, jag vet inte. Det är väl i stort sett bara att stå på här nu. Och mycket av det här har ju så att säga eller konvergerar till en punkt ytterligare som vi inte haft uppe riktigt i samma omfattning, även om vi har haft upp det otroligt många gånger, som skriver ni Koburg Gåta i sökrutan på bloggen, så är det ju ett avskräckande stort antal artiklar på det temat. Och här finns ju alltså då allt ifrån den svenska kungafamiljen, den engelska kungafamiljen och den inblandning som de här har haft då i samband med Tyskland och ja, 1930-talet och tidigare naturligtvis och senare också. Och det här är, vad ska man säga, kvintessansen för hållhaksbusinessen. Så kan man uttrycka det, och det blir egentligen bara en frågan om vem har använt vilken hållhake mot vilken annan part. Och vi kan väl säga som så att den här föreläsningen om framväxten av den djupa staten och det västerländska underrättelsetjänstkollektivet inte exakt saknar kopplingar till det här. Men för den sakens skull så är det bra om ni läser på om det här med Koburg Gåta. Och det här finns alltså hur mycket som helst in i Sverige, alltså med ja, Haijby-affärer och Keynes-affärer och Torsten Notin och underrättelsetjänsternas skapande och så vidare och så vidare och så vidare. Och lägger ni ihop det med den här föreläsningen som finns på nätet, så ja, det blir svårt att hävda något annat. Och att man inte blev åtalad i Nürnberg berodde alltså på att ja, det fanns hållhakar så det räckte och blev över, och att engelsmännen bytte fot där i safe haven-förhandlingarna, ja, det berodde ju på någonting. Och att Edvard Otte blev då så att säga pigg på att abdikera kronan för Wallis Simpson, det är också vad det är naturligtvis. Och ja, som Carl Gerhard skaldar i melodin, om det slumpar sig som så, om man får tid. Jag föreslår att ni lyssnar igenom den. Och ja, det är inte bara King Edvards flotta axlar eller småkiga axlar. Det är lite till om vi säger som så. Men det upptäcker ni ju snart, så det är
Det är som sagt, det är viktigt att sy ihop den här bilden, och ni vet ju själva att vår benägenhet att ge er skedmatning och svaren i hand är inte så där jättestor, och det så vi gläds åt det genom alla de här grejerna ni gör själva när ni hittar saker hela tiden, och det blir som vidd och bredd på hittandet, och informationen den sprider sig inte knappt som ringar på vatten, mer som en chockvåg efter en atombomb. Det går så snabbt när ni gör så, faktiskt fantastiskt bra. Hur som helst, prins Philip, Duke of Edinburgh, är alltså död då, och det kommer ju göra att en massa saker kommer att kunna exponeras och börjar exponeras nu på en gång. Och det är ju inte precis sådär, ja, den enda positionen där man haft fingrarna i när det gäller då i Vesuvio finns så att i Vesuvio finns så mycket sump, det kan väl inte bara vara en slump. Skallade Karl Gerhard också då, och vi vet ju att Eriksson har funnits där i över 100 år, och det har inte avlyssnats någonting i Italien de senaste 100 åren som inte har skett genom Erikssons försorg. Och när man firar 100 år i Italien så kom naturligtvis den italienska presidenten hit. Nu har man vaccinerat fel personer i Italien, och ja, tusentals italienare tros dött i onödan på grund av, ja, märkliga turer kring det här med vaccinet. Och det är ju fantastiskt naturligtvis. Och det blir bara bättre som vi ska se. Det är ganska uppenbart vad man nu tar sikte på. Även i Italien. Minsann. Och som sagt, Benito Mussolini, han var ju på plats när det begav sig. Och man ska väl kanske tillägga då att det här kronprinsparet då, Sibylla av Sachsen-Coburg-Gotha och prins Gustav Adolf där, de åkte till Italien efter bröllopet här på hösten 1932. Och ja, Adolf Hitler, han blev hedersmedborgare i en rad olika sådana här delstater tidigare det året. Ska man också tänka på i det här. Och man ska tänka på vilka som ägde moderbolag, eller delar i moderbolaget, om inte hela moderbolaget, IG Farben i det här, och förvarade aktierna i Riksbanksvalvet i Berlin. Det ska man också tänka på. Och det var så sent som 1938 till och med. Minsann. Och ingenting är sagt om att de sedermera tog vägen någon annanstans. Och som sagt, de är inte kända för att släppa sin kontroll i onödan, om vi säger som så. Det kan man ju säga. Det är inte så där billigt som i Alibaba. Man säljer lite sådär och alla kan se att de egentligen sitter kvar. För Börje sitter ju kvar. Sådär, ja. Tysklands hälsominister tycker att man måste stänga ner samhället. Det är naturligtvis ett ganska så vasst stackel påtaget i Germania. Så prisad av en redaktör för DN en gång i tiden, också enligt Karl Gerhard. Herr Tingsten. Det är trögt på sina håll naturligtvis i Tyskland. De har haft det socialpolitiska klimat de har haft, och de är formaterade som de är, så är det precis som i Sverige. Det måste ta den tid det tar. Det handlar om opinionsbildningen, att kratta manegen för att kunna få ett tillräckligt klimat för att göra en viss given information möjlig att ta emot. Det går inte. Mottagarsidan måste helt enkelt kalibreras för de signaler som måste komma. Det är vad det här handlar om. Och ja, det börjar ju gå hem på sina håll. Ibland så blir det lite bättre och ibland så blir det sämre. I, ja, det här tidevarvet så med det ekonomiska system vi har, det valutafinansiella system kanske snarare, så är det ju som så att vi har den här skuldmätaren att tas med, och då måste man ju så att säga arrangera den här covidiotin då, för det ska se ut som att den har förstört hela ekonomin. Det har den ju inte alls gjort. Räntekostnaden är precis som den var innan också då. Och ja, man säger ju att Bitcoin is a Chinese financial weapon.
Och den hotar då dollarn, och det är den här delgrundaren då, Thiel, som säger det. Den här Thiel, han har lite olika kopplingar, bland annat har han ett bolag som heter Palantir, precis som bloggen heter, och det var ett jävla schackrande kring det där en gång i tiden på 90-talet, och det fick man inte ta och det fanns inte registrerat och så vidare, och jag la en hel del energi på det här och upptäckte det här var ju jättekonstigt alltihopa. Men ja, det är väl ungefär som att man köpte in sig från Ericssons sida i Alibaba ganska tidigt. De var liksom inte, ja, det var inte förra året om vi säger som så då. Kan man ju säga. Det är lite samma R. Ja, det står en R av, ja, moral i luften skulle vi kunna säga om vi ska vara lite farbror svenska. Jaha. Och det här är ju en naturligtvis smärtsam upplevelse för många människor. Och inte blir det bättre när ryssarna deklassificerar en massa dokument om nazisternas grymheter, eftersom det här för ju med sig en massa olika saker. Och ja, det är ju svårt då att då undandra sig intrycket av att om man nu har ägt och i alla fall kontrollerat då IG Farbens aktier, och IG Farben, ja, var alltså låg så att säga bakom då driften av och kontrollen av, över Auschwitz, och det var den här fina här Mengele fanns där då, så vidare med allt vad det här innebär, de experiment som gjordes och så. Och det är ju liksom inte så där skitlångt bort vid den här leken med skallmätningar, och det är, ja, rasideologiska institut, och det är genforskning, och det är genetik, och det är en rad olika saker så här som hänger ihop då i en stor väv. Så. Och ja, nu gäller det ju så att säga att komma till målet här, och då måste man så att säga ha tillräckligt opinionsbildningsklimat för att kunna klargöra grunden i det här. Och då är det ju naturligtvis så att om man tar då, när man börjar komma fram till den här positionen där man så att säga börjar exponera de starkaste ikonerna för samhället som sådana, till exempel presidenter, ingen nämnd i underlivsporslinssammanhang naturligtvis, men ändå lite sådär, många som tycker att det är lite tveksamt med moralen här kanske. Det kan ju vara en grej då, det här med kungligheter är ju kanske inte alltid sådär supermoraliskt hedervärt då. Och det tycks ju framgå här någonstans med den salig hädangångne herr prins Philip, för att han har ju liksom ett släktskap bakåt i de här sammanhangen och ett, så att säga, ett rekord då när det gäller till exempel, ja, WWF och så vidare här, som inte, det går liksom inte exakt av för hacker om vi säger som så. Och när det gäller då prins Philips familj och vad de har hållit på med, så är det ju som sagt att där finns det en korrespondens kring den här frågan om Coburg-Gothas beröring med nazismen. Och det här är liksom inga små frågor på det viset. Och man kan ju säga så här att den korrespondensen vore ju väldigt olycklig om fler hade. Och uppenbarligen har ju CIA den alltså. Ja, och sitter på den. Men det finns ju en andra ände då också naturligtvis. Så är det. Men eftersom CIA har den så vet man att Allan Dulles haft fingrarna på den. Och John Foster Dulles också, då vet man en till sak. Det var inte så lätt att fälla Wallenberg i Washington-förhandlingarna, eller Safe-Haven-förhandlingarna. Det var inte så enkelt helt enkelt. Det hade ju det hela det amerikanska etablissemanget som satt från Wall Streets sida och tidigare satt med City of London. De hade inte heller suttit så bra till. Däremot så var det ju så att säga en definitiv splittring mellan Wall Street och City of London. Men det var en part som vanligt lyckades spela två sidor emot varandra för att vinna på det här själv. Så var det ju naturligtvis. Och ja, det är ju tragiskt att konstatera hur illa det här har varit och hur
vilseledd den svenska befolkningen har varit, såklart. Det är inte så roligt. Men ja, för det ska bli lite bättre då kan man ju säga så här att Carl Bildt, han får hård kritik för krigstweet om Norge och Danmark. Och det kan man väl säga först som sist, och så har vi återigen då vilka som låg bakom vad i det här och vem som gjorde vad och varför. Och det här handlar ju inte till någon ringa del om att Carl Bildt säger rätt tokiga saker. Han säger så tokiga saker att det är mycket svårt att ta det för någonting annat än han gör faktiskt det där med flit. Det är fullt uppsåt. Det är otroligt svårt att se att det är på något annat vis. Men ja, och det är många olika medier som börjar så att säga, fatta vad det här är, och då försöker man ja, skademinimera i den ena och andra änden. Och prins Philips mamma räddade judar under andra världskriget, och hans systrar gifte sig med nazister, drar man till det. Men om man går in i det här rätt så ja, ambitiöst, så kommer man i alla fall ganska snart komma fram till att det här är ju liksom inte, ja, det är inte att leka med alltså. Och de här kungligheterna som då, eller om vi ska kalla dem för några kungligheter på någon, i någon egentlig mening är det ju inte tal om då. Och sen har man, om man ska säga rent funktionsmässigt, om man går bak, så kommer man bara ganska snabbt bak till 1815 och kan konstatera då att det här har man ju då gjort två stater neutrala, det vill säga de kan spela på båda sidor i konflikterna och tjäna på det, men den ena av de här neutrala staterna är kontrollerad av den andra. Och det här är ju någonting som har ägt, alltså varit sedan väldigt, väldigt länge. Och sen har det här oskicket spritt sig över hela planeten. Och det kan man ju tycka är lite eljest sådär. Och, ja, lite blygt av, eller försiktigt kanske av FN att inte yttra så mycket sådär. Men det behöver man ju inte känna så mycket för att, ja, FN var ju vad det var, va? Och FN har varit vad det har varit. Och verkligen, och nu måste det bli annorlunda. Helt enkelt. Den kinesiska näthandelsjätten Alibaba med Ericssons vd Börje Ekholm i styrelsen döms att betala 18,2 miljarder yuan, motsvarande 23,7 miljarder kronor, i böter av kinesiska tillsynsmöjligheter eller myndigheter. Och där har vi väl då, det börjar väl så att säga någonstans bli lite pinsamt när svenska medier får då säga en sån sak som ja, med Ericsson vd Börje Ekholm med styrelsen, skriver alltså Dagens Industri. För det är ju inte att verka utan att synas för Ericssons vidkommande i alla fall, det är alldeles säkert. Och det är alldeles säkert att Ericssons vd Börje Ekholm inte anses ha bidragit till något positivt för den kinesiska statens vidkommande, alltså den delen som inte är den djupa staten i Kina. Det är alldeles säkert. Jag tror det är så helt jävla ja, hugget i stensäkert då, eller? Ja, men ja, ni ser ju, det här kommer ju att bli ett fantastiskt fyrverkeri helt enkelt. Det måste man ju säga. Det är till och med så långt gånget att ja, Kina-expert H&M borde dra sig ur Kina. Det är inte skitsvårt att hitta H&Ms kopplingar till investorsfären och så kopplingarna mellan familjen Persson och familjen Wallenberg. Och tro mig, det kommer att komma massor i den ändan vad det gäller familjen Persson. Helt enormt hugget i sten, jävla säkert också. Och jag har svårt att tro att man så att säga har lyckas köpa sig så mycket fribrev att det här inte kommer slå otroligt hårt mot de individer som har så att säga medverkat till den geopolitiska utvecklingen under de senaste, ska vi säga, 2-3 decennierna. Och förmodligen längre bak för en del också. Det ska man naturligtvis inte heller förkasta. Så Carl Bildt får alltså hård kritik för det här krigs tweetet då, och det är naturligtvis ett så anmärkningsvärt tweet så att ja, vad ska man säga, vakna Norge kanske kan man säga också. Det är ju viktigt nu att Norge tar sig samman här, för det finns en rad med olika grejer och vi är så hårt
ja, interaktivt kopplade så att ja, vi står med varann antingen vi vill eller inte. Men när det gäller det oskick som har varit, så jag är helt säker på att vi klarar av att enas mot en yttre fiende, eller vad ska jag säga, men en yttre angripare eller inre angripare för oss båda, som råkar vara densamma då. Det är samma fenomen som gäller för Kina, Ryssland och USA, fast vi har det ju på lite närmare håll här i Skandinavien, om man säger som så då. Och det här krigstweetet är ju lite sådär, ja, halvberst, eller vad vi ska säga. Carl Bildt vill göra gällande då att om det hade begett sig då, så hade Adolf Hitler hade anfallit Sverige, så hade Sverige då erbjudit mycket större motstånd. Då kan man ju säga så här, ja, det är klart att om man hade kunnat stänga av hela Hitlers krigsmaskineri och telefonerna, så hade de haft en stund att göra då, i och för sig. Men det här gör ju liksom, det här spelet som man håller på med här, det försöker man liksom göra gällande då att den här kulissen av vad det här egentligen var för någonting har med verkligheten att göra, faktiskt inte var teater. Det får man ju också ta hänsyn till. Men som sagt, man måste kalibrera mottagaren för att de rätta signalerna ska kunna komma fram i det här. Det är liksom ingen idé att börja tjata om att, ja, men det var ju konstigt det här liksom med invasionen av Norge, och hur egentligen gick det här till, och ja, radar och liksom såg man något, eller vad skedde egentligen. Och samma sak med Danmark, och med facit i hand då, och bildandet av, ja, Norsk Hydro till exempel, eller och så vidare. Och det här med hur motståndsrörelsen agerade i det här, så kapandet av staten Israel och staten Israels samverkan med Noratom, och Noratoms samverkan med, ja, både naturligtvis IG Farben och Norsk Hydro i det här. De här, det är ju liksom som, ja, det har ju inte varit någon, vad då för jävla 1905 liksom, unionsupplösningen. Det, nej. Ja, jo, på pappret, ja, visst. Fick ju nya nationaldagar och allting här. Det var ju jättefint liksom. Men i bakgrunden liksom. Jo, men Norge fick ju Nobelpris de också. Jo, visst. Ja, men ni vet ju det här nu. Det är ju lite som det är bara. Jaha. Donald Trump, han tycker att han gör en superhelg i nya maktbasen, som han själv kan uttrycka som i universums mitt. Du pratas om universums mitt i olika sammanhang. Ett annat solsystem, eller ett solsystem i universum, är ju det som representeras av Ericsson Globe Arena som central punkt i den, ja, astronomiska tillvaron, vad vi ska kalla det för. Det är mycket med det där, och det tycks gå igen hela tiden. Vi kommer tillbaka till samma gång efter annan, oavsett vilken väg vi springer iväg i nu. Hur som helst, det är ju jättekänsligt det här med kungligheterna i England, precis som vi tog upp förra gången, jag och Conny, så är ju det någonting som ligger engelsmännen väldigt varmt om hjärtat. Och i alla fall kan vi väl säga så här, fram till för inte så länge sedan så var det en mycket, mycket, mycket säker position opinionsbildningsmässigt. Idag kan man säga att efter prins Andrews göranden och låtanden i den meningen, så har den, ja, så här, kungliga moralen fått en något mera, ja, anstruken prägel, skulle vi kunna kalla dem, var snälla då. Men ja, vi har ju haft våra historier då bak i tiden då, med Gustav den femtes olika eskapader i de där sammanhangen. Och ja, de här kungahusen har ju alltid varit stackelförsedda då. Ja, kanske möjligt, i engelska fallet kanske inte lika mycket. Den här, så att säga, borgarkungen har ju, så att säga, inte funnits, ja, först efter i princip 1815 då, men man tog ju av kungen den juridiska makten 1809, så det har ju varit en tandlös historia det här alltså. Det har aldrig varit någonting, det har varit en galjonsfigur, en marionett hela tiden, och aldrig någonting annat. Och för att få dem här att spela boll då, och så har man då försett dem med olika små hållhakar då, obehagsupplevelser vid behov. Så.
Och i England har man nog kommit fram till att det här är ju inte så jävla briljant liksom. Och då tyckte man ju då att när BBC rensade hela tablån och istället för Älskade trädgård och finalen i Masterchef så visades hyllningsprogram till prins Philip, då gick liksom engelsmännen i taket. Den kallar jag en riktig kärlek det. Ja. Ja, ja, men du kan ju tänka dig vad som svenska befolkningen skulle välja. Om de sa så här, men vi tar bort Mello för... Ja. Dyligt liksom. Det funkar ju inte. Och det är just det, så uttjatad är den här kulissen. Den är ju liksom opinionsbildningsmässigt död. Det finns liksom ingen möjlighet att det här kan vara längre. Det är en helt meningslös grej. Och dessutom har de alltså det... renommé med sig nu som de faktiskt har, och det är ju inte just något bättre i det här, eller det ena eller andra fallet ska vi säga. Och sen här gäller ju naturligtvis de här unga, alla de här unga kungahusen är ju liksom, det är ju liksom den djupa staten har ju funnits då när de har etablerats. Man kan väl säga att Coburg-Gotha låg lite före där, och att då, ja, prinsessan Sibyllas pappa då, Karl Edvard, att han så att säga åtminstone hade varit och furste i Tyskland och sådär, men sen hade han ju titlar på både England och Tyskland då naturligtvis. Men ja, det gick ju lite smått eftersom han var rätt så entusiastisk nazist då, det här bröllopet på hösten 32 i Tyskland och Coburg-Gotha där, det var ju vad det var, va? Och trots allt så hade man ju då i bröllopståget, alltså hade man hela SA, eller en stor del av SA alltså, gående, och Coburg-Gotha hade ju liksom verkligen engagerat sig för att smycka den här stan. Sen fick man ju tagga ner det här, för det här var ju liksom inte, det var inte liksom helt komilfå att hålla på det där viset då alltså. Men ja, det är egentligen då, när man tittar, läser man då så att samtida tidningar till exempel, hur de skriver. Aftonbladet har alltså en hel massa artiklar kring den här hösten 1932 som gäller i det här. Sen dör ju den här då kronprinsen då, eller kungens pappa, och nuvarande kungens pappa då, och det blir ju liksom, och hon blir ju lite sådär sidesteppad då, och det var ju rimligt då att tro då 47 att det var så att säga, inte så särskilt bra det här. Och man kan väl säga så här att med ett avseende på de så här, beröringspunkter som fanns med nazismen från den familjen, alltså Sibyllas familj, så var det väl inte helt sådär jättebra och sitta med det i knät när man sen skulle hävda både det ena och det andra åt andra hållet. Det tror jag inte var så här, bara så jättebra faktiskt. Så det fick nog bli som det blev. Helt enkelt. Och det här är ju liksom inte sådär, ja, man får bara tänka efter lite grann hur det egentligen kan det ha sett ut, och hur såg de här, alltså, parallella förloppen i den tiden, hur såg de ut, vilka strömningar fanns det i samhället, vad innebar de här strömningarna egentligen för någonting, hur rörde sig opinionen liksom, vad tyckte de först och vad tyckte de sen, och hur gick det här till liksom, vilka slog på trumman för vad och så vidare. Och den här bortförklaringen med att ja, men det var tidens anda att liksom hålla med den här nazismen då på det viset, det är ju rena jävla nyset. De som var tillräckligt insatta visste ju vad det här var för någonting. Det gick ut på att plundra, skapa en kuliss för att plundra människor som av någon anledning kallade sig för judar. Och gärna plundra några stycken som av någon andra grej man kunde sortera in. Så det var alltså ett statssubventionerat plundringsföretag man bedrev där. Och varken mer eller mindre var det liksom det främsta syftet än det. Det var det främsta syftet. Man ska ha klart för sig att Adolf Hitler, han lyckades väl aldrig definiera det där vad egentligen, och det gjorde ju tyvärr inte de som kallar sig judar heller, för hade de kunnat definiera det ordentligt, då hade inte Adolf Hitler kunnat göra ett jävla skit. Och det är ju liksom dilemmat i det här. Sen har det här exploaterats av massa orättfärdiga intressen som har tagit på sig den här koftan. Och det är ju lite grann den här tragiska delen i det här. Det är ju det liksom att man har alltså lyckats med konstigt att exploatera en religion på det här viset och göra det till en rasideologisk fråga. Genom språkvården. Det är ju alltså, det är originellt alltså. Anmärkningsvärt försiktigt sagt. Och här är det väldigt noga nu, för det här måste väcklas upp baklänges.
Det går inte annars. När man har så att säga tillräckligt starkt underlag eller tillräckligt bra opinionsbildningsmässig mylla, då kan man börja spela de stora valörerna, men inte förr. Det blir meningslöst. Det är meningslöst att gissa på kungahus och såna här grejer. Med mindre än att folk förstår vilken signifikans det har för samhället i stort. Det måste man tänka på, när spelar man vilket kort alltså. Man ska inte spela trumf i fel tid. Det blir dåligt då hamnar många fattiga barn på Londons gator, helt enkelt, som farmor sa. Jaha. Och i Expressen skriver man då att den svenska terroristen angavs i IS-förhör. Och ja, det är Bulletin som tar upp det här. Den här tidningen Bulletin, den är ju så att säga ett paradexempel på hur så att säga neutrala eller ja, vad ska vi säga, objektiva. Eller då hur väl man försöker beskriva verkligheten. Det är ju liksom det. Och det här är ju en kalanka-historia utan dess like. Men det drar ju numera också då för säkerhets skull då uppmärksamhet i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och ja, vad ska man säga? Det blir ju bara så mycket dummare. Vi har en jävla soppa i ryggen bakom oss som kommer dränka oss om vi inte tar tag i den här situationen. Det är otroligt mycket grejer som det här landet eller har fått klä skott för. Och precis lika dumt som det var i Washington 1946 eller 45, det började ju långt tidigare också, men då kulminerade de här dumheterna då. Så var det ju så att det var en liten gruppering, intressegruppering i form av Investor, som hade ställt till en jävla massa saker. Och den svenska befolkningen, eller ja, den svenska befolkningens valda representation spelade teater för att få det att verka som att det var Sverige på något vis. Nej, det var inte Sverige som hade de här företagen. Man hade Sverige inblandat i några av företagen just för att det skulle kunna vara så här. Men som det står att läsa precis överallt, det var alltså inte den svenska regeringen som bestämde någonting i de här sammanhangen. Det var inte svenska regeringen som hade möte med den här Hewitt från amerikanska Sweden Match, som blev ett annat företag då efter Ivar Kreuger, kan man säga. Och förhandlade då om att avsätta Hitler. Ja, alltså, vad ska man säga? Himmler var den tysken som gjorde det, och det här upptäckte Adolf Hitler. Han vågade inte göra någonting åt det. Och telefonerna har vi gått igenom på föreläsningen i Tyskland i de här sammanhangen. Och det är samma gamla vanliga bakgrunden. Det är bara frågan om några lager lök man ska skala bort, så hittar man det där igen. Det har inte missats någonting i de sammanhangen, kan man säga. Och sen har man då kungligheter för att sätta glans på eländet. Och kungligheterna fick dessutom vetenskaplig hjälp av en sån som Sven Hedin, som ja, finns porträtterad då i, som figur i den här jakten på försvunna skattenfilmerna då. Och han i sin tur hade då ett stort projekt inom någonting som heter Anne Nerbe, som var ett nazistiskt projekt som bland annat höll på med ras och historia och etnologi och allt sånt här och okulta saker. Och ja, Sven Hedin-institutet, och han var naturligtvis väl förtrogen med Himmler. Och Hitler hade en stor beundran för Sven Hedin, och när Oscar den andra, om det var Gustav den femte var det då, tror jag, ja, höll Borggårdstalet, så ja, vem hade skrivit det? Jo, Sven Hedin. Så. Och så här håller du ju på. Men ingen kände någon annan. Det är samma. Bara ändå.
Det är bara så. Man får faktiskt vara lite, ja, lite mer krass än vad folk i allmänhet har varit då, då i de här sammanhangen. För det kommer inte gå det här något bra annars. Och prinsessan Sibylla då, hon, ja, en speciell figur kan vi väl säga. Och ja, det är 1900-talet i ett nötskal, helt enkelt. Fadern alltså, han hade på farmors sida den brittiska drottningen Victorias begäran 1900 ärvt värdigheten av regerande furste i Sachsen-Coburg-Gotha. Han avsattes jämte andra tyska furstar 1918 vid den tyska novemberrevolutionen, varigenom även prinsessan Sibyllas position påverkades. Efter Hitlers maktövertagande 33 blev Karl Edvard medlem i NSDAP, och mellan 1934 och 45 var han ordförande för tyska Röda Korset. Efter andra världskriget ställde fadern inför rätta, misstänkt för brott mot mänskligheten. Och ja, det är ju som det är. Det här, det sitter ihop så det räcker, och det finns dokumentation i de här sammanhangen som har rört sig och den har spritt sig, och det där håller inte så himla länge till faktiskt. Så ja, vad ska man säga, det rullar lite lutar och det kunde alltid bara bli så här faktiskt. Och vi tog upp en gammal artikel från Svenska Dagbladet om Adolf Hitler och blir fråntaget sitt tyska medborgarskap. Det här var en lite intressant grej som vi hittade för länge sedan. Och det är många, många år sedan det här. 15 år sedan sådär. Och det där är lite lustigt det där. För att det här ja, medborgarskapet som Adolf Hitler hade, det var rätt viktigt helt enkelt. För så länge han bara var österrikare så fick han inte, kunde han inte bli invald till någon församling. Och det där gick lite på patrull då genom den här herr Frick då, som sedermera var då inrikesminister. Och han deltog då i Hitlers misslyckade ölkällarkupp i München då 8-9 november 23 där. Och han arresterades och dömdes till ett fantastiskt kort fängelsestraff då. Och sen så blev han då polis inom Münchens polisväsende då, och under en tid var han chef för stadens kriminalpolis. Det gick ju bra sådär, alltså där. Och ja, det blev ju bara bättre. Han försökte ju då göra Adolf Hitler till polis för att han skulle kunna bli tysk medborgare. Det försökte han med redan ja, 1925 då. Han precis mucka från Landsberg alltså. Och där satt han ju inte i sådär skitlång tid helt enkelt. Och han ansökte att bli befriad från sitt österrikiska medborgarskap då redan 1925, eftersom han har levt i Tyskland ja, ända sedan 12 då, och tjänstgjort i tyska armén då. Och ja, han fick en massa hedersmedborgarskap istället. Och någon var ju först, och det var Coburg-Gotha då då. Men det var inte där han sedermera blev kommunpolitiker, utan det var på ett annat ställe. Och ja, det här är ju lite sådär halvlustigt hur man kunde göra de här enorma kampanjerna då för Adolf Hitler, och han var inte ens valbar. Men som sagt, det var som det var helt enkelt. Och NSDAP firar förresten helgen innan då det här prinsessbröllopet då, så firar de då ja, Hitlerdagen i Coburg. Och ja, det var för att fira 10-årsjubileumet av de kravaller som partiet genomfört i staden i oktober 1922 alltså. Och ja, det är väl som det är kanske, kan man tycka. Det är lite sådär ja, småäckligt alltså av det svenska etablissemanget att ha gjort som man har gjort. Och sen sitta och spela att man är någon form av världssamvete. Det är helt enkelt trist. Ja, det är många inblandade genom historien. Det är det ju förvisso, men ur ett perspektiv av hur mycket geopolitik det har påverkat, så är det ju närmast osannolikt få människor. Och en av de människorna som vi faktiskt tycker är lite tjusig och intressant, det är en gubbe som heter Bengt. Bengt Oxenstierna. Han är lite speciell alltså. Han föddes 1591
Ett dog för Ösvik i Östra Ryds socken och dog 1643 i Lettland, Riga. Och han var svensk statsråd och diplomat. Alltså, kan man bra komma ihåg. Faktiskt sådär alltså. Och han färdades kors och tvärs över världen sådär och avlägset belägna länder. Så till slut så blev han omtalad som resare Bengt. Och bland annat i en biografi då av den nyss nämnde Sven Hedin, alltså som Adolf Hitler beundrade så mycket. Och här kan man ju tycka att räcker inte det här snart alltså. Men som sagt, det här Anna Nerve-projektet, det var vad det var. Och ja, det var ju viktigt för Tyskland att hålla på med det där. Och man gjorde ju naturligtvis sådana här upptäcktsresor som Sven Hedin höll på med till Himalaya. Så ja, det gjorde man från tysk sida till Bohuslän också för att kolla på runristningar och få lite stämning bland manskapet helt enkelt. Och ja, jag vet inte. Den här Bengt Oxenstierna, han låter som han tillhör familjen Oxenstierna, om vi uttrycker det som så då. Och den där familjen Oxenstierna, de har ju fan hållit på lite med olika grejer då. Och Stockholmsbyråkratin och såna här grejer. Det är lite eljest också kanske. Men kineserna börjar höra av sig om tider på 1600-talet, så jag vet inte riktigt vad de kan mena med det. När vi hoppar över till USA, för det kommer ju att koppla in här också naturligtvis, både med Delaware och ja, alla de här delarna som finns överhuvudtaget som har funnits där, kommer ju naturligtvis att komma upp i ljuset av verkligheten också. Och det är mycket som kommer fram och som är teknisk bevisning och obestridlig och så vidare. Och paniken blir ju naturligtvis bara större inom den djupa staten. Och det kan inte bli på något annat vis heller. Det är en tråkig historia, minst sagt, för en rad olika institutioner som har varit korrumperade, och det är i svenska fallet då naturligtvis i princip alltihopa. Det är ju som det är. Svenska medier har ju sagt att det förekommer inget valfusk och det och så vidare och så vidare. Och det kommer man nu att få förklara varför man har sagt och på vilka grunder man har gjort det, varför man inte har kritiskt granskat det här och förespråkat att man ska granska det här valet med avseende på att det skulle lugna den här oron och osäkerheten, att man kunde fastställa ja, det kan man tycka, men icke då. Vi ja, hade alla gjort som Sverige hade Hitler vunnit, säger Carl Bildt, och vet väl ungefär hur sant det där är. Hade alla varit med och supporta Hitler från början, ja, och fortsatt så länge som Sverige gjorde, då hade det blivit som det hade blivit, det kan man vara helt säker på. Och vi tänker alltså Norsk Hydro, IG Farben, invasion, motståndsrörelsen, Noratom och Israels skapande. Och det är bara att titta på varje del i det här. Och det är omöjligt att se att det inte sitter ihop. Helt omöjligt. Helt omöjligt är det. Och ja då. Vi har. Ja, så att säga. Man måste ju spela det så dumt så att folk förstår att det är galet. Och det är helt idiotiskt helt enkelt. Och ja, vad ska man säga. 5000 kronor för lite bettning. Tur att regeringen tänker på spelmissbruket. Ja, man ska inte få spela alltså på nätet på grund av coronan. Vi behöver därför agera för att minska riskerna för de mest sårbara konsumenterna. Och insättningsgränsen för spel på nätkasinon är 5000 kronor. Ja, exakt hur det bidrar till en förbättrad virologisk miljö. Det kan ju kanske vara svårt att utröna sådär från höften. Ardalan Shekarabi, han är i alla fall säker på sin sak i det här. Och ja, vad fan ska jag säga?
Det är pinsamt att det ska behöva gå så långt, men naturligtvis det blir bara bättre. Och ja, vi har en rad olika historiska artiklar som vi lägger upp nu hela tiden, därför att det går ju tillbaka till de här olika intressegrupperingarna och vad man har kontrollerat och varför man har gjort som man har gjort och vilka intressen som har varit gynnade av vilka insatser och varför och så vidare. Och Ann Linde, hon säljer sig till gruppen för, så att säga, icke beundransvärda människor moraliskt, och vi utvisar inte som politisk markering, och man kommer inte utvisa den kinesiska ambassadören för att han har hållit på som han har gjort. Nähä, men vad kan vi säga så här då, men i ljuset av att Kina anser att Sverige, och ett särskilt då ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Ja, jag vet inte helt enkelt. Det är ju lite, ryssar har vi ju lättare att utvisa, det är uppenbart, men vi har väl inte, eller vi ska vi inte säga, men Investor har inte lika mycket pengar investerade i Kina, eller i Ryssland, som man har i Kina. Och återigen, bara Ericsson som sådant har alltså mer investeringar i Kina än vad Kina har i Sverige. Så om det här är en investorangelägenhet eller en angelägenhet för Sverige, det börjar befolkningen att förstå allt mer av. Och vad Ann Linde och de här håller på med ur det perspektivet, det börjar den svenska befolkningen också förstå allt mer av. Och de börjar dessutom förstå att det är rätt många delar av alternativmedia som av någon outgrundlig anledning i det här läget fortfarande inte nämner vad det här är för någonting. Fast det är rubriker i tidningarna. Varför kan de inte ens kommentera de här grejerna som står i tidningarna som är helt tokiga? Och bara säga som det är. Hur konstigt ska det vara? Det är ju jättemärkligt. Jaha, och så påverkas du av konspirationsteorier även om du inte tror på dem. Och man kan säga så här att när det börjar ske, den typen av informationsförmedling i SVT, då kan vi säga så här. Då borde de som inte förstår att medierna nu gör vad de kan för att väcka befolkningen till ljuset av verkligheten. Och detta sker på mediernas egen bekostnad av trovärdigheten. Det är genom att de skjuter så högt över målet och gör det så töntigt så att alla ska se att det är fel och töntigt och dumt och inte, ja, whatever. Så. Och ja, ni börjar ju fatta det här hur bra som helst, och det är en märklig tystnad kring drottning Silvia. Och ja, som sagt, Walter Sommerlath var far till Silvia Renate Sommerlath, som gifte sig med Carl Gustav Folke Bertus Bernadotte. Och ja, CG16 står det på axelklaffarna på dem som blir soldater vid det regementet som han är tillhör då, eller som tillhör honom då, livregementet. Ja, det finns en massa saker att säga om det, men det här är en patetisk teater, och det har alltid varit bara en patetisk teater för att underhålla trovärdigheten för givna företagsintressen och ingenting annat. Ingenting annat någonsin. Faktiskt. Ja, den amerikanska marinkåren tycker att det här med vaccin är väl lite så där kanske. Och det här vaccinet då från AstraZeneca, de hade skyhöga, de här som hade med blodproppar då och så, de hade skyhöga nivåer av antikroppar. Och ja, vad ska vi säga? Vi håller inte på med den här virologiska debatten, men nu kan man säga så här, nu handlar det i alla fall uppenbarligen bara om opinionsbildningsfrågor här. Det handlar ju inte så mycket om att några dör i verkligheten. Nu dör det väl flera av vaccinet än som dör av covidiotin då. Eller covidiotin, den inkluderar ju alla andra sjukdomar också numera. Så vitt det är känt.
Eller så vitt det kan förstås i vart fall. Men ja, i alla fall. Och att vara neutral syftar alltså till att själv kunna dra maximal nytta av alla parter i en konflikt. Neutrala länder vinner på alla krig alltså. Och så tar man och funderar på vad den här 1814-15 års kongress i Wien egentligen innebar för någonting, och eftersom det här skedde i anslutning till sluten på Napoleonkrigen. Och sen funderar man lite på när de högsta domstolarna inrättades i till exempel Sverige och USA, det var samtidigt, och sen så hur så att säga kungamakten efterhand kläddes av allt politiskt inflytande, och fram när högsta domstolen slutligen infördes fullt ut så var kungen helt impotent ur ett politiskt perspektiv. Han hade ingen som helst makt kvar då. Och ja, det är väl en sån här bra grej att köra runt hela tiden. För det är ju bara att gå runt. Och Erdogan och Zelensky i Ukraina då, ja, bekräftar då ett strategiskt partnerskap mellan Turkiet och Ukraina efter ett möte i Istanbul. Och det är ju lite anmärkningsvärt faktiskt. Så, men Zelensky är ju inte hjärndö på det viset att han inte vet vad han gör och bara irrar runt. Det här finns naturligtvis en eftertanke bakom. Och Recep Tayyip Erdogan är definitivt skicklig på det här spelet. Han vet hur man spelar det här för att vinna. Han har bränt sig en gång i alla fall, troligen rätt ordentligt. Som det såg ut i alla fall. Hur mycket kontroll utöver de hade, det är väl svårt att säga. Och det här kommer naturligtvis spela upp sig och spela in i Sverige det också. Vi har sagt att Ukraina kommer vara en del i det här. Och Turkiet har en hel del med Europa att göra faktiskt. Och så vidare. Det kommer många delar som går ihop nu inom kort. Och den här veckan kommer att bli otroligt dramatisk jämfört med förra veckan. Egypten vägrar att släppa det här företaget, Ever Given-företaget, som består av ett gäng staplade containrar och ett plåtskrå ungefär. Men ja, vad det är i de där containrarna börjar ju nu att bli lite olika spekulationer kring då. Och ja, vi sa ju från början att vi hoppades verkligen att inte några barn är inblandade i det här, och vi vet inte om det är det eller inte. Nu är det ju i alla fall så att det här priset på den här lasten har ju naturligtvis en viss bäring på de här pengarna som Egypten vill ha. Och man skulle ju kunna tänka sig som så att det fanns någonting i den lasten som ja, man kanske vill att ska vara tyst om helt enkelt. Och då har man dragit till med en sådär rätt så rejäl prislapp för det här. Det är ju så. Och ja, man kanske har gjort det med ett syfte. Vem vet? Och sen kanske det finns, för all del, det kan väl finnas både vapen, narkotika och människor ytterligare då förutom det här. Men ja, vi får som sagt se vad det där landar i för någonting. Men ja, Turkiet har nu, eller turkisk tv har då börjat sända, ja, så att säga, information om att det här ska röra sig om någon form av klimatförändringsutrustning då. Och ja, vi får väl se, och det må ju vara som det är med den saken. Men är det så, och att det är så att säga en del i en större strategisk planläggning, ja, då är det naturligtvis otrevligt värre för den som ligger bakom den här typen av förehavanden. Så är det ju också. Och ja, när de här barnhistorierna grasserar allt mer, så får man tänka också på att det är lite minerad mark alltså. Det är ju det. Det är lätt att någon annan tar tag i den bollen och skjuter för högt med flit och så vidare. Det ska man också tänka på i det där. Och även om, alltså det är med det sagt att inte det är fullkomliga vidrigheter, och det finns ett övermått av dem naturligtvis, så är det så. Men samtidigt är det så här, det är en otroligt tacksam
kategori att skjuta pianister med alltså. Det behövs inte mycket argumentation för att hamna fel på bollen. Faktiskt. Så ja, det är som sagt kungahus och den typen av avarter är ju då som bekant inga nyheter och olika typer av sexuella preferenskartor tycks vara vanligt förekommande i de här typerna av debatter. Ja, och det är naturligtvis pinsamt för den här BLM-rörelsen när då den här ledaren då köper lyxvilla i ett område där det bara bor människor som inte är färg eller vita människor då. Och så mycket för den rasismens trovärdighet då, så att säga. Det är enskild nytta som gäller i princip alltid. När inte biologi kunde vara ideologi så kom etnologi in som en bro. Ja, det kan man säga faktiskt. Och en annan bro som man kanske ska tänka på, det är väl den här guldbron som fyller någon form av syfte. Och kungahuset invigde ju den där då med att ta tronföljden i tre generationer på plats. Och vad man nu signalerar med det. Det kan ju var en eller en var fundera på då. När Karl Gerhard skaldade i fråga om Sverige hade blivit filial till Coburg Gotha och det här handlar om Hollhocks business, så kan man ju tycka då, eller kunde man kanske tycka så här dags, att de har haft lång tid på sig, den svenska befolkningen, och så att säga, sätta ihop det här pusslet alltså. Och det är en sån grej. Jag har lite förtröstan i att jag trodde att det räckte att berätta om, så att säga, Karl Gerhard då, eller så att säga, men Ivar Kryger i vart fall då. Ja, i början på 2000-talet så skulle allt det här ge sig som en fallande gärdsgård. Det skulle liksom ge sig själv helt enkelt. Det var inte riktigt så. Och när Karl Gerhard då började skriva så här om de här grejerna kanske på 30-40-talen där. Ja, då kan man säga att han var lite längre framför sin tid i alla fall. Och vi har en belgisk polisinsats när det gäller den här typen av gängkriminalitet, eller jag säga, men organiserad brottslighet. Men återigen så är det som är det intressanta är ju hur mycket av den här kriminaliteten finns institutionaliserad inom de vanliga samhällsinstitutionerna. Det är ju liksom frågan. Ruttnar den där fisken inte från huvudet som andra fiskar då, eller? Det är ju det här. I Belgien har man en annan syn på den här saken, hur den här ska medieras. Man säger ingenting, helt enkelt. Vi talar inte om någonting. Vi vill inte ha en massa näbbiadvokater som börjar prata om olika typer och former av mänskliga rättigheter. Det är ju kanske någonting man kan notera sådär. Och prins Philips död har skapat en stor saknad, och i drottningens liv säger då prins Andrew mellan sina funderingar på unga tjejer då, kan vi väl anta. Han kanske har bytt där nu, vi vet inte riktigt. Men och kopplingar till Epstein och kopplingar till Barbro och Karin och Handelshögskolan och så vidare och så vidare. Enbom heter de. Ja, det är väl som det är helt enkelt. Ja, kopplingarna till kungahuset och till Enbom och ja, det är samma, det går om och om igen. Och så går det bort till Thulehuset då. Från, det är några 100 meter bort från Handelshögskolan, så knyter man ihop det där också. Så. Ja, det är som ett litet kluster det här. Och inte särskilt avancerat. Jag och Conny och damen, vi var och åt på Kina igår och satt demonstrativt. Vi skulle göra det som folkexperiment. Och vi satt oss vid vårt bord som man ska göra. Så där. Och sen var det ju frågan om man fick titta rakt fram med
ögonen bara eller om man måste vrida på huvudet. Eller, för på Island har det ju varit så att nu får man vara 200 personer i en lokal då om man tittar rakt fram. Men det framgår inte riktigt klart om man får vrida på ögonen så här. Eller himla med dem. Eller sådär. Och det var lite oklart så förde vi det på tal med den kinesiska personalen där och ja, hävdade väl någonstans att det hade bedrivits en längre insats av folkbildning av det mindre smickrande slaget här i Sverige än i Kina troligen. Och det var de kanske inte helt övertygade om sådär alltså, men ja, de skrattade glatt i alla fall och tyckte det var roligt att någon som vågade kritisera sin egen befolkning, så det tycker de var roligt. Men i ärlighetens namn ska man väl säga så här också, att många utlänningar har nog svårt för att kritisera den svenska staten och samhället. Och det beror på att de har haft rätt mycket nytta av det själva. Och det är ungefär som man säger så här, ja, vi hade ju aldrig haft det så här bra om det inte hade varit för det här systemet. Nej, det kan ju möjligen stämma, men det kan ju också vara så här att vi kunde haft det jävligt mycket bättre utan några som helst stora insatser. Faktiskt. Vi hade kanske faktiskt inte kunnat haft det sämre. Det var inte så att de betalade mer än vad de behövde. De betalade så lite de kunde för att folket inte skulle börja stöka. Så har det varit. Det är helt säkert. Det var, är de vinstmaximerande nu och började vinstmaximera, så var de förmodligen vinstmaximerande däremellan också. Till en ganska stor del faktiskt. Ja, det syns inga sådana här revolutionära tecken i den delen. Och den här veckan kommer bli intressant. Den här valhistorien i USA är naturligtvis vad den är. Och de som inte har sett de här filmerna med där man redovisar den här tekniska bevisningen, man visar de statistiska underlagen och de här sakförhållandena kring röstlängder och så vidare och vilka algoritmer som har förts in i olika sammanhang genom de här systemen då, alltså valsystemen elektroniska då, Dominion och Smartmatic och så vidare. Det där är värt att ta del av och det kommer att ta den väg det ska också. Och ja, Alex Schulman, han tycker att Carl Bildts svar är kusligt, osmakande på riktigt. Ja, jag är inte säker på vad vi tycker att man ska tycka om Alex Schulman i det här fallet. Men han kanske inte känner till den här historien med hur Norge och Sveriges relation har framlidit genom historien då. Alltså. Vilka krafter som har verkat var. Vilken roll som Carl Bildt och hans företrädare har spelat i de här sammanhangen. Det verkar lite sådär. Och det är möjligt att herr Schulman vill framstå som han är liksom direkt sinneslö och obildad. Det är möjligt. Och såklart det är lätt att gömma sig bakom dumhet, men jag vet fan alltså. Sådär. Det där är lite udda. Sådär efterbliven tror jag inte han är. Helt enkelt. Han sover räv. Jaha, men för att hetsa upp svenskarna då så säger man att man ska stänga stränderna i sommar i olika badorter och sådär för att stoppa smittan. Och ja, befolkningen får väl sitta och tjura inomhus till de bestämmer sig för att göra någonting åt det här. Som sagt, det måste vara den inställning på mottagaren som fungerar. Det går inte annars. Det måste, en given signal i form av ett informationsinnehåll ska sändas ut. Och då måste manegen vara krattad eller mottagaren vara kalibrerad för att kunna ta emot den informationen. Det är signalvärdet. Så det är inte så där jättesvårt. Ja, på allmän begäran då, eller Connys begäran i alla fall, i fredags så har jag nu publicerat bilder på såna här, ja,
ja, iklädd munderingar från Svea Livgarde då, och drilltroppar och grenadjärvakter och sånt som man ägnas åt på den tiden. Så var det klart. Och det var väldigt många som tyckte det var roligt tydligen. Det är obegripligt, men ändå. Thomas Hammar och jag gick det där också. Han kände igen sig direkt. Det var, men vi hade roligt också. Det var många roliga anekdoter i det. Men nu ska vi inte ta såna utsvävningar faktiskt. Jaha, och det här med att stå för det här bärgningsföretaget och så vidare. Och när Egypten inte ens släpper den här båten då, de här containerna och lasten. Det är ju helt givet att det innehåller en hel del parametrar som ska spelas ut nu, i vad som nu kommer alltså. Och det är ju lite sådär ändå trevligt. Och när allting fryser så här nu, och nu alldeles den här veckan och så, kommer börja sätta fart åt andra hållet ordentligt. Det kommer ju bli jättespännande att se vad som händer i Georgia, såklart. Det kommer att bli spännande att se vad som händer i Arizona, Texas och så vidare. Och hur svenska medier ska förhålla sig till en informationschock eller den mättnadsinsats som kommer från det hållet. Hur ska de möta det här? Och det är klart att man kan vara lite sådär, ja, tråkig då, säger man. Men de vet ju nu att den kommer ju nu, den här störtfloden liksom. Och det är därför de vänder såklart. Ja, det kan ju vara så, alltså. Så är det ju. De måste ju rädda det som räddas kan liksom. De kan liksom inte försöka simma mot den där vågen. Det kommer inte fungera. De flyter i vattnet som den vågen består av helt enkelt. Och den rör sig bara. Så det gör ingenting. De landar upp i skogen helt enkelt. Ja, i USA så gäller ju de här processerna som en, så att säga, rätt stor grund till hela den geopolitiska utvecklingen eller utvecklingsmodellen som man har planerat, den strategiska planeringsmodellen man har hållit sig till i det här. Och det måste då bli så att människor tar större engagemang. Precis som det måste bli så i princip överallt på den här planeten. Det går inte att ta de här grejerna som vi kallar för rättigheter för givet, i den meningen att man kan skita i och engagera sig i det, och så får man ändå då. Så fungerar det ju inte. Utan vi har ju ett ansvar för att själva kontrollera vad det här är för någonting. Själva engagera oss i och så vidare. Sidney Powell, hon tycker i alla fall att Joe Biden är a demented pervert. Alltså, who can't tie his own shoelaces? Det kan man ju, or know where he is. Ja, det är väl ungefär så. Men å andra sidan då kan man ju säga då, men om han nu gör som han är åtsagd bara och så vidare, ja, då måste man ju i alla fall ha två sidor av kulissen, även om man spelar båda så att säga. Så det blir bara vad det är där egentligen. Och hur kom det sig då att Ryssland bombade neutrala Sverige under andra världskriget? Och det är ju då i ryska medier, och det kan man ju fråga sig. Hur kom det här sig egentligen? Vad var det här för någonting? Det var ju inte så att inte Stalin kände till Lenin och Lenins kopplingar till Sverige och så att säga, upplägget bakom den ryska revolutionen. Det var alldeles säkert att han gjorde det. Att han visste att han var avlyssnad, det visste han också, helt säkert. Det var därför han var så schizofren. Så han var avlyssnad av någon då. Jaha, och ja, det var väl så mycket kunde han räkna ut, att som i alla fall kunde lyssna av den egna befolkningen och den egna säkerhetstjänsten. De var ju då liksom, eller underrättelsetjänsterna, de kunde ju det liksom. Men frågan är, fanns det ingen annan inblandning i de här, var de här stamnäten verkligen, näten då som hade satts i en gång, var de verkligen helt säkra? Fanns det inte andra parter som kunde lyssna på de här olika delarna? Ja, uppenbarligen kunde ju svenskarna knäcka de sovjetiska kryptorna där genom de här blankett-tramset där, ja. Det som Wilhelm Agrell så vänligt kallar för århundradets största underrättelsetjänst, eller kryptoblunder, eller kryptografiska blunder, tror han säger till och med. Och ja,
det är ju som sagt, det här är inte skitsvårt. Det sitter ganska nära kopplat till varandra nu i just av verkligheten. Och det kryper bara allt närmare. Så ja, det är bara att hänga på helt enkelt. I engelska parlamentet så finns det numera politiker som faktiskt säger mer som det är. Och det är väl så att alla har inte lust att åka ut med avloppsvattnet. Det kan man väl säga. Ungefär sammanfattningsvis. Ja, och sen har vi ju då lilla Amazon och Alibaba. Och det är ju fantastiskt alltså. Om man kontrollerar båda sidor i kriget så är ju rätt givet att man vinner då. Sådär. Och om man ska ta ett handelskrig då sådär, och köra upp det här, då kan man ju tänka sig att man tar de två största företagen då i respektive sfär då, i den sådär, anglosaxiska hegemonin på ena sidan och sen så tar man den österländska kinesiska då på den andra sidan, och så tar man ju två stycken sådana här företag, då tar man väl Amazon och Alibaba. Och är det inte märkligt, så säg alltså det här med Amazons kopplingar till investorsfären. Det är ju fantastiskt alltså. Tänk vilken slump. Och som sagt, det är ju, går ju sekt alltså för Alibaba i Kina. Och ja, enligt källor till Financial Times så misstänker den kinesiska regimen snarast att skolan som Jack Ma har där och kommer att, kan komma att fostra landets kommande toppentreprenörer att anamma Jack Mas vanvördiga attityd till auktoriteter. Ja, och när det gäller då, som man säger, ja, kopplingarna till Jack Ma då för Investor och Börje Ekholm, så var det ju det där med böterna då. Han är ju tydligen rätt nära kopplad där. Och som sagt, att då Ericsson köpte in sig i det här Alibaba på 90-talet då. Typ innan det var bildat ens då. I princip. Men var inte det lite konstigt? Ändå. Ja. Och ja, man kan väl säga så här. Det är från Pekings sida, där gör man så här nu. Man drar paralleller till 1600-talets Gonglingakademi. En utbildning som i allt mer nymoralistisk anda danade tjänstemän som på senare positioner utmanade och försvagade Ming-dynastin. Nu ska vi se så här då, 1600-talet, vem var i farten då då? Och han kände ju i alla fall helt säkert till Indien på 1600-talet då, för det var ju ett sånt han skulle göra Norrland till. Ett Indien, alltså själva kronjuvelen i den brittiska kolonialismen då vid den tidpunkten. Så någonting tycks han ju veta när han sa det här med Indien i alla fall, om att det var någon form av koloni, va? Mm. Sådär. Ja, och Kina kanske han kanske kände till något om Kina också. Vem vet? Det skulle kunna vara så att man ifrån Pekings sida anser då att den här 1600-talets Donglin-akademi är någon form av sån företeelse. Att det är det sånt som en Jack Ma då skulle pyssla med. För hans kopplingar till just samma svär då och samma Stockholms byråkratiska intressen, de kopplingarna är ju inte ringa. Inte på något enda minsta sätt och vis. Ja, det är som sagt, ja, Alibaba uttrycks ha tagit emot det här beskedet om de här böterna med, och skolan som är sänkt huvud, och skriver i ett öppet brev att bolaget accepterar straff med uppriktighet och kommer att säkra sin efterlevnad med eftertryck. Och ja, det kan ju innebära en hel del saker här. Så. Och ja, i sak kan det väl inte, kanske i större, inte så jättestor variation på vad det här innebär, men ja, det skulle ju kunna till och med tänkas att Jack Ma kan komma undan då liksom och få, men inte så att han kommer kunna göra något, massa saker hit och dit som ligger i linje med vad som har varit tidigare målsättningar, det kommer inte att ske, men i alla fall, vem vet, han kan ju ha kanske sålt ut någon annan, det är väl inte omöjligt. Om han har sålt ut konfidentiell information gällande förehavanden med Investor inblandat, så behöver ju inte det nödvändigtvis vara någonting som ligger Jack Ma till last.
Sen är det naturligtvis en fråga om var på skalan man befinner sig. Men det är i alla fall någon form av positiv bemärkelse det handlar om. Hur positiv det vet vi inte, och hur negativt han börjar det vet vi inte heller. Så ja, det är som det är helt enkelt. Men alla förstår ju liksom att när det blir så här, då har det kommit någonstans helt enkelt. Jaha, och det blir mörkt i kärnkraftverken i Iran, och det skyller man på Israel givetvis. Och när det gäller att ska bli strömavbrott och de här grejerna, så är det ju ofta som det är med kraftsystem och så vidare. Och det har ju som sagt levererats kraftsystem från ABB, eller då Siemens senare då i Finspång, till de här kärnkraftsverksamheterna som finns i Iran, det, och i Iran, hur det på sig. Ja, och det i sin tur är väl lite anmärkningsvärt, och det är samma sak med Ericsson på plats också. Och den djupa staten sen 1953 i Iran är ju faktiskt Mossadegh då, alltså, som det är vad det är, helt enkelt. Och ja, Indien och Ryssland, de har en relation som är för pragmatisk för USA och Kina att förstöra. Mm-hmm. Man kan säga att Indien, Ryssland, USA och Kina har en gemensam nämnare i form av en problemställning. En intressegruppering. Och så vidare. Och är det en slump? Nej, det är det inte. Greta. Jag gillar inte henne i Kina, va? Eller i Indien här förleden. Det var någonting med bönderna. Och drivmedel, hur var det? Det var något sånt. Va? Vem är det som egentligen ligger bakom Greta? Hur kom det sig att hon... Att det blev som det blev med Greta. Vem var det som måste ha legat bakom det här egentligen? Vem kunde öppna så mycket dörrar? Ah, det måste vara svenska statsministern. Ja. Så måste det ha varit. Eller också. Ja. I vanlig ordning skulle vi väl kunna säga då då. Och. Ja. Nu säger Nigel Farage att inte prins Harry är välkommen hem. Vi har en annan idé om det här med hans utseende alltså. Och vem han egentligen är lik. Det är ju lite udda det där kanske. Och hans mamma blev ju mördad. Och hans farbror har väl, ja, vad ska man säga... Numera välkända sexuella preferenser. Dock något förvånande för många. Mm. Det kan nog komma fler förvåningar i den här delen. Faktiskt. Det kan nog vara så. Och det kan till och med finnas anledning till att Nigel Farage säger som han gör. Vi får väl se vad det här blir framöver. Och, men det är nog mycket större än vad många har tänkt sig faktiskt. När Kissinger börjar tycka att ja, vi ska acceptera det här nya globala systemet. Ja, och han beskriver det planerade som inte blir av. Då är det folkbildning rakt av. Kissinger är vad han är. Varken mer eller mindre. Och det tror jag de flesta förstår i dagens läge. Det är hög tid för att räkna samman vad det här har kostat med coronan då. Och om man inte ska få det i knät alltihopa bara över sig, då måste man börja komma med slutnotor. Och det här har kostat 400 miljarder då, och mer väntar alltså.
säger då Magdalena. Och ja, var väl ungefär så va. Nu ska den här ekonomiska nedgången döpas om. Den ska inte heta skuldmättan, den ska heta covidioti då istället. Och det är väl som det är med den saken. Italienarna säger alltså nej till AstraZeneca-vaccinet och Vesuvius sump rinner över kanterna till beskådan för allmänheten. Och ja, det är väl en bra grej då när pandemin har ritat om världskartan och hotar globaliseringen, säger Volvo-chefen då, eller Volvo-karschefen. Och hotar globalisering som har stått för hela välståndsutvecklingen de senaste 30 åren. Ja. Länders välstånd beror på globaliseringen enligt då Volvo-kars vd Håkan Samuelsson i intervju med DI. Störs det så är det en enorm fara för hela den ekonomiska utvecklingen, säger han till tidningen. I framtiden kommer det bli mycket eller betydligt mer lokal tillverkning där man har sin försäljning, menar Samuelsson. Sverige och Europa halkar efter Kina och USA i coronakrisen. Man kan knappa in med en grön omställning, säger Samuelsson. Han tror också att skadorna för Europa är större än vi tror. Ja, vad konstigt. Mm, så. Och ja, pandemin byggde om den inneboende monetärmekaniska funktionen i det valutafinansiella systemet, alltså menar då den här jävla stjärnan. Och nu är ju Volvo Cars vd knappast sådär jätteekonomiskt insatt, så att säga. Han är nog mer en, ja, så att säga, affärspolitiker eller vad man ska kalla det för. En ordskojare, helt enkelt. Och ja, det är väl som det är kanske, men det blir lite löjligt helt enkelt. Skuldmättan, det är vad det är, och ja, det går ju inte att hålla på och valsa runt hur länge som helst med det här. Och ja, man måste stänga ner internet för att få bort bitcoin, säger då Security Exchange Committee i USA. Och ja, vad ska vi säga? Vi upptäckte en gång för rätt så länge sedan att betalningsinfrastrukturen ändå ligger inom telekominfrastrukturen, och möjligen kan någon ytterligare ha upptäckt det med tiden alltså. Eller? Ja, ja, det blir så. I Sverige blir det jättekonstigt då alltså, för Kristina 61 dog efter covid-vaccinering och jaha, det är mycket, mycket speciellt alltså nu när de går liksom all in, Aftonbladet, på att antivaxporra liksom. Det är ju lite speciellt alltså. Det var helt om marsch där. Tar tillbaka allt och hävdar motsatsen liksom. Jaha. Ja, ja, men det är väl tid för det nu, kan man väl kanske säga då. Och det är ju lite så faktiskt, det är som den här vågen som kommer nu, och det säger väl lite att vi står inför någonting liksom rätt dramatiskt. Det blir ju tjurigt värre det här med Georgia och ja, det vidare med Arizona, och det kommer ju bli det. Och det blir ju inte sådär skitbra med den här båten, vad det nu är för någonting den innehåller, och det kommer ju komma fram alltså. De har inte bara suttit och tittat på varandra alla där nere och inte gjort någonting. Det är alldeles säkert. Och jaha, misstänkt maffiainblandning bakom vaccinskandal i Italien. Och som sagt, återigen, det här är ju sumpigt värre. Och Italien är vad det är och har alltid varit. Det är detsamma i modern tid, så att säga, sedan Mussolinis dagar. Och ja, det är så som det är i den meningen. Här i Sverige har vi då en idé om att polisens nya vapen och ansiktsigenkänning där, och mycket intressant faktiskt artikel i Sveriges Television där, för ja, uppenbarligen så är det ju så att det har ju suttit poliser, alltså konstaplar, och gått igenom då körkortsregistren för de här fartkamerorna när folk har suttit och kört andras bilar då. För det är ju så det måste ha gått till, för annars är det ju mycket tveksamt om den här typen av så här IT-hantering då
lagstiftningen medger att man håller på så där med ansiktsigenkänning och så vidare, eftersom det verkar ju vara lite tveksamt med det där, och ja, och så vidare. Och när alla ser den här fartkameran så kan ju de vara beredda då med spola rutan då, till exempel. Det är ju en sån grej som folk fortfarande inte liksom gör särskilt ofta. Så, ja, det är ju bättre att ta det så osäkra för säkra liksom. Man, speciellt när man vet var de finns och man ligger lite sådär. Det gör inte så mycket. Det är som det är, och fungerar det med munblöjor åt till exempel, det här ansiktsigenkänningen. De här biometrihistorierna, det är mycket tveksamt. Det funkar ju definitivt på Ericssons och Telias avlyssningssystem i Uzbekistan till exempel och så vidare. Med Gulnara Karimova, det var ju uppenbart. Alltså. Men det var så lagligt egentligen. Hade varit det här. Nu var det visserligen inte olagligt att ge henne pengar och sådär bara för att man fick de här koncessionerna, för det var ju faktiskt ingen muta. Det konstaterade ju det svenska rättssystemet då, tack och lov. Och sen har man ju naturligtvis i svenska Yle har man problem med att en rysk konstnär fick stämpeln utländsk agent, tvingades gå under jorden. Hon verkar vara ännu mindre känd än man av aldrigen faktiskt, om det ens var möjligt alltså. Och hon blev då första artist som blev då fast, fick etiketten då utländsk agent då, enligt nya lagar. Och det här, man går alltså inte med på att utländska entiteter finansierar kulturarbetare och så vidare så här för att skapa opinion för någonting som man anser vara statsfientligt. Och det är klart att med facit taget i hand med avseende på hur många militärkupper har, eller så här regimskiftesinsatser har gått av stapeln och fört med sig ett jävla kaos bara, eller främst. Så det är ju liksom ingen som tycker att Libyen eller Syrien eller vad man vill alltså, av alla de här som har varit genom alla tider i Irak, eller det har varit någonting bra. Och det är ju liksom lika bra och sen får man vara så öppen och tala om varför man gör som man gör och så vidare. Så där. Men den där typen av grejer, det kan inte vara tillåtet helt enkelt. Det fungerar, det blir alldeles för lätt. Och det är ju naturligtvis varit meningen med det här också då, hela tiden. Och i hemlighet då så har man då bedrivit massa förhandlingar då enligt uppgift då med den här containerfraktaren då i Suezkanalen. Och som sagt, man ska inte utesluta någonting egentligen av lastinnehållet, men att det bara är en sak, det är inte trovärdigt. Alltså det innehåller flera parametrar det här. Men så att säga, priset på den här boten, det är ju någonting som man, ungefär som i fallet med Ericsson, det är nämligen samma pris då. Det säger väl någonting kanske i det här sammanhanget, skulle väl jag påstå då. I Finland har man ju naturligtvis fullt med SISU, och det är ju liksom lite kära tag där i de finska skogarna, och nu har man en rekordung finansminister, och man har dessutom bara kvinnor i 30-35 års åldern i partiledningarna, och det är naturligtvis inte någonting alls som kan leda till någon form av, ja, ska vi säga, mutsituation. Det är i den åldern man kanske ofta etablerar sig socialt till exempel, och ja, i de här tiderna kanske man skulle göra lite mer som man gör med, alltså, diplomatkåren till exempel. Man ska så att säga, man ska nog helst inte ha partiledare som inte har en social situation som är så stabil att vederbörande inte låter sig utsättas för frestelser som kan äventyra stabiliteten politiskt i landet. Det kan man ju säga. Det vore ju ganska smart, men ändå kanske inte. Man får väl anta att det är vad det är. Men det är förvånande i alla fall med köns- och åldersdiskrimineringen, kan man ju säga då. Och det tror jag nog att många ser. Faktiskt, det är nog många som tycker att det där ser ju konstigt ut. Alltså, är det här verkligen lämpligt? Och
i såna här JAS-försäljningstider som Sverige befinner sig i just nu när det gäller Finland, så skulle man ju kanske inte bli så där jätteförvånad om han har, ja, sått lite frön här och där helt enkelt. Och det blev ju inte så bra när Wallenberg talade om för Elisabeth Rehn hur det här skulle vara. Och det var liksom öppen på pang på rödbetan. Man kom inte med några hotelser och så vidare så här. Och då har man alltså regeringen som vapenförsäljare i det här. Och det kan man ju tycka vad man vill om. Men ja, nog är det, det ser speciellt ut i alla fall. Och det har naturligtvis sina grunder och syften det här. Georgia försvann, eller Google, för, ja, gjorde så att Georgia försvann. Vad är det där för något egentligen? Varför gör man så där? Vem gör så där och varför? Vem är det som är låst att komma vad? Ja, det drar ju uppmärksamhet till sig uppenbarligen. Och även om du skriver på en satirsida, vad är syftet med det? Georgia är i alla fall någonting som har med valen i USA att göra, så mycket kan vi säga. Det kan vi i alla fall vara säkra på. Men vilken roll spelar det här, tror du? Vad kan det vara? Får man fundera på om man inte... Vi kan väl säga så här att valet är ju en rätt så stark grej. Korruptionen är en rätt så stark grej. Googles roll i de här sammanhangen är en rätt så stark grej. Så kan man säga också. Jaha, och Kina tar en annan roll i det här debattklimatet på den geopolitiska planet eller geopolitiska arenan. Och ja, det gör han ju då på grund av Donald Trump då egentligen, kan man säga. Eller? Och tack vare Donald Trump så blir Kina mindre artiga mot väst. Och man kan ju säga så här också. Tack vare Donald Trump så har regeringen i Peking argument i den interna opinionsbild, eller för den interna opinionsbildningen, som säger att det är läge att skärpa tonläget i dialogen med USA. Och man kan säga att Donald Trump köpte det argumentet åt ledningen i Peking att kunna använda det internt. Vad ska någon säga? Nej, det går inte att säga någonting. De kan ha tänkt så helt enkelt. Jaha, och sovjetiska offer för nazisterna var naturligtvis en bortglömd grupp, tycker då den tyske presidenten Steinmeier. Och det här är dagen innan, eller innan den här Buchenwald-dagen då, eller befrielsen av Buchenwald. Och ja, alla offer ska givetvis visas lika respekt, det är helt självklart, men så har det inte alltid varit ändå då, på något vis. Det har varit så att man har prioriterat och man har slagit mynt av och så vidare. Och det där är ju inte, ja, det där är lite osnyggt helt enkelt, och det måste naturligtvis bli någonting annat av det, och det är vad vi ser framför oss just nu. Ja, Carl Bildt, han blir naturligtvis någon som får löpa gatlopp i de här sammanhangen nu, och ja, han tycker att det är jättebra att säga som han gör, och det är, sägs det då, men det gör han ju inte egentligen, utan det är vad det är. Sveriges roll ska belysas, och det är därför han är uppkäftig mot de andra, för att ge dem så här, tillräckligt med argument i ryggen mot sin egen befolkning, för att när de svarar då så att säga i det här. Och ja, som sagt, hade alla hållit på som Sverige så hade Hitler vunnit, ja. Det är väl, ja, demokraterna i USA naturligtvis. När de soldaterna inte vill ta vaccin, då sparkar de på nu för att göra tvångsmässighet av det här. Och det kommer naturligtvis bli en fantastisk succé inom försvaret, eller inom krigsmakten. Och ja, det är ju lite grann, det är covid och det är ekonomin och det är
kungahusen och så vidare. Det går ju liksom runt, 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 runt bara hela tiden. Och prins Philip, han där har sagt eller påstått att det skulle inte bli något bra det här med att ja, låta sig intervjuas av Oprah Winfrey. Det var väl så där helt enkelt. Och, men som sagt, det här med släktskapen inom familjen Windsor, det kan nog bli en överraskning vad det lider. Så. Och alla relationer har kanske inte varit vad de har sett ut att vara. Det är Kina som går först när man säger att pengar ska användas för att underlätta arbetsdelning, alltså handel med varor och tjänster. Och det i sin tur innebär att, i det här fallet då med den här elektroniska pengen då, så innebär det att själva pengarna är programmerbara. Och man har testat då med utgångsdatum för att uppmuntra användarna att spendera de här pengarna snabbt. Ska man lagra värde får man använda någon annan, något annat som ja, lagerhållningsfunktion då alltså istället. Det är ju en sån grej. Och om man tror att guld är värt något kan man köpa guld för sina elektroniska pengar och så vidare. Och de som har det här guldet och säljer det guldet, de kan ju inte sitta på pengarna istället, utan de måste ju använda pengarna hela tiden eftersom man försvinner värdet på pengarna. Så det här kommer ju innebära en hel del förändringar för de så att säga, ekonomiska preferenser och beteendena som råder i samhället. Och det här är någonting som kommer folk få folk att gnissla tänder då när de kommer på vad det innebär egentligen då. Och det måste vara så i alla fall, det spelar ingen roll. Vi kan inte ha ett, ja, så att säga, ett värdeförmedlingsinstrument som främst läggs på hög då för att konservera värdet. Det är det där i sig själv och det där är liksom som det är. Och i USA så, ja, vad ska man säga, där är det ju mycket tal om personlig integritet och vad internetjättarna egentligen gör och inte gör. Och när det gäller en av Five Eyes-deltagarna, Australien, så tycker man då nu att den australiensiska regeringen funderar på ett förslag som kräver att medborgarna tillhandahåller minst två former av identifiering om de vill använda sociala medier. Under skenet av att slåss mot mobbning online och lättare rapportera användare till myndigheterna. Ja, det är ju faktiskt så att yttrandefrihet bygger faktiskt på att kunna yttra sig öppet, att inte behöva vara anonym. Då är ju liksom, behöver man vara anonym, då är ju inte yttrandefriheten värd något. Värdet på yttrandefriheten, den är ju liksom hur fritt man kan yttra sig utan repressalier. Så att förespråka då att man ska vara anonym, ja, det är ju underminera yttrandefriheten. Man ska fan inte behöva vara anonym. Det måste vara målet. Och sen får man väl ligga i då för folk som så att säga missköter sig i förhållande till den målsättningen. Så måste det vara. Och det är väldigt svårt för många att ta till sig också, kan man ju säga. Ja, och Washington tycker ju inte att det är något farligt med den här kinesiska digitala yuanen egentligen då. Men ja, man är ju som sagt inte... Från början var man lite osäker kring det här, men man är då lite mer orolig för att själva sanktionsvapnet ska då så att säga, kunna kringgås i med den här jannen då, att man så att säga, kan handla sig runt där med olika parter. För det är ju SEC som är påtryckningsmedel när dollarn är världshandelsvaluta då. Och ja, det är ju på gott och ont naturligtvis i en schysst värld där inte... det här banksystemet eller där den djupa staten existerat, så hade det ju i alla fall inte varit fullkomligt värdelöst, givet då att inte det valutafinansiella systemet hade de inneboende funktioner och mekanismer som det har just nu och uppvisar. Det är väl ungefär sammanfattningen. Och med det, kära vänner, nu tror jag babblar en bra stund alltså, faktiskt. Och ja, med det tackar vi för dagens måndagsmys och återigen, stort tack för allt ni gör och sprid och dela det här så mycket ni kan, för nu kommer det en mycket, mycket intensiv vecka
vill jag påstå. Okej, trevlig måndagkväll på er då.